ska vi se hur jag får till det här. då? Jag ska hitta ett tal som jag ska skriva i rutan så att det här bråket då får ett värde mellan en tredjedel och en halv. Jag skriver om då en tredjedel och en halv till 18 delar ja, För att se då var någonstans jag kan befinna mig med de här 18 delarna. En tredjedel. Jag förlänger då med 6 både i täljare och nämnare. Så får jag 6 delar. och en halv. Eh, för att få 18 delar så förlänger jag med 9. 2 gånger 9 är ju 18. Så jag förlänger med 9. Så får jag 9 delar. Så i den här rutan ska det alltså stå en siffra som är mellan 6 eh, och 9. Det får inte vara 6 för då är det ju exakt en tredjedel. och Det får inte vara 9 för då blir det exakt 12. Utan jag har ju då 7 18-delar och 8 18-delar att välja mellan. Så antingen så skriver jag en sjua där så jag får 7 18-delar Eller så skriver jag en åtta så jag får 8 18 så. Så svar. Skriv ett heltal i rutan. I rutan kan man antingen skriva en sjua eller en åtta. Talen blir då 18 delar eller 8 18 delar. Så där.